XX Tentacorson Alex. Ditt namn. Ja, nej, XXX Alexanktion. XX Alex Tantantion. Nice. Okej. Ja. DJ Alex in the house. In my mind, in Casper, it is where Fuskbygge comes from. The trends we have, the Polacks we kill, in Auschwitz Jewish lager. In my mind, in Casper, it is where Fuskbygge come from. The trends we have, the love we share, this is where Fuskbygge kommer från. In my mind, in Casper, it is where Fuskbygge kommer från. In my mind, in Casper, it is where Fuskbygge kommer från. In my mind, in Casper, it is where Fuskbyggen kommer från. The trends we had, the Fuskbyggen vi byggt, it is where the Jewish come from. In my mind, in Casper, it is where Fuskbyggen kom från. In my mind, in Casper, it is where Fuskbyggen kommer från. And in my mind, in Casper, it is where Fuskbyggen come from. Vad gör du, Arjan? Arjan, vi behöver filma här inne. Vad fan? Han kom in och öppnade dörren och började filma. Vad fan? Ja, vi där nere, ju vet. Alltså, när jag tänker man där nere nu som gick där och försöker gömma sig. Vad så är det? Man lär sig av de äldre. Ja.